Och det där går i mål. Där går det i mål. Och det är Kennedy Bakircioglu som står in i den hörna igen. Även Strömberg på den så går den i mål. Det är Kennedy Bakircioglu som gör sådär i den här serien. Och det är 1-0 för Hammarby. Den dimper ner där borta. Den dimper ner där borta. Så det är han som ska göra det för Bayern. Visst har han en riktigt bra, men vi kommer inte få det. Det är en jättetavla av Strömberg. Samtidigt som det är det. Kennedy med sin höger fot. Ja då! Det är fantastiskt frispark från Kennedy som gör matchet av det här 2-1. Det är världsklass ifrån Kennedy, Bakircioglu. Fullständigt otagbart för målvakten. Rynell lyfter. Här kan det komma en chans. Han stöter undan den. Kennedy nu. Kennedy i mål! Han gör 2 mål, den är Kennedy. Och frälser Hammarby här på slutet. 94 minuten. 2-2. Han gör 2 mål. Distinkt skott. Och svårt återigen för Jansson att hinna ända bort dit.